Ni undrar varför jag är så metodisk och lugn. Varför? I am getting ready to rumble. Detta, mina vänner, ska bli så, så spännande. Jag ska ha lite koll här. Det är ett gäng människor som frågar om de får dela skärm. Men jag är ledsen, det är bara en som ska få dela skärm med mig idag. Och inget tuggummi. Det får man inte ha. Det är förbjudet. Så, nu är det helt enkelt bara att vänta och se tills den här stjärnan kommer dyka upp. Borde kanske haft en jingle. Kom på en. Och sen kan jag väl säga, jag kommer inte hinna läsa alla grejer som ni skriver. Men kanske kan mitt öga glida dit då och då. Så är det någon som har en superfråga, så kan ni kanske skriva det. Så ska jag försöka hålla lite koll. Däremot kan jag säga att hela den här intervjugrejen jag tänker göra kommer vara schysst. Jag är absolut inte ute efter några smaskiga detaljer eller att trycka dit någon. Utan alla som jag har bjudit in till att göra den här grejen tycker jag bra om. Så att några otrevligheter blir det inte. Så mycket kan jag säga. Utan här är ett tryggt rum. Och här ska folk må bra. Och det ska vara härlig stämning. Skål för det. Tack vad ni är gillisar. Alltså livets dryck. Jag ska säga, du rockade i Peter, vad kul. För att det var nog det. Nej, det var inte det sista. Det var nästan det sista. Bland de sista giggen jag gjorde innan hela skiten. Men oj, oj! Nu ser jag nämligen att det är en viss pegg som har gått med. Så nu ska vi se här. Det här är ju nytt även för mig. Men det kommer bli skitbra. Så pegg, if you can hear me. Vi ska nu göra skärmdelning. Ska vi se hur man gör? Jag tror att det är du som måste fråga mig om du får dela skärm. Så vi väntar och kollar. Som sagt, det här är ju premiäravsnittet. Det blir som det blir. Det kommer bli grymt. Väntar och ser med spänning. Vad betyder det där då? Nu? Nej, förlåt, det var ju fan jag. Spännande, spännande. Hej! Hej! Jag får backa lite. Tja! Det funkar! Yeah! Jag blev lite på så det inte skulle hugga. Hur mår du? Jag mår så bra! Nice! Ja, ah, jag visste den. Fellow coffee lover. Bro. Det finns bara, man kan bara köra drive-thru nu här. Allting är ju stängt, så att man kör liksom drive-thru och alla har handskar på och så får man bara ta sin kaffe och fortsätta. Det är så? Ja, det är riktigt sjukt. Ja, vi ska komma till det. Först ska jag säga, fast vad kul att du är här. Kul att få vara med. Ja, jag var så nervös, men jag är så taggad. Nej, men det är roligt verkligen. Men jag ska säga det här är ju så nytt och det är ganska Det är så modigt att säga ja också, för att det kan lika gärna bli blöj. Nej, nej, jag tror det kommer bli skitbra. Nej, jag var med. Ja, det kommer bli skitbra, men man vet aldrig. Nej, jag vet. Men att du frågar, jag bara om... men det kommer bli skitskul. I'm honored. Thank you, I'm very honored to have you here on my private little show. Thank you. Men jag har ju... Vad sa du? Nej, jag tänker, hur mår alla som lyssnar? Mår ni bra? Ja, hur mår alla? Pegg är ju kung. Oh yeah, yeah, yeah. Ja, vad härligt. Ja, men det är ju även min typ premiär som reporter. På andra sidan.
Jag tänkte ta över Skavlan sen när man är less på alla de ja. Där gubbarna. Men... ja, alltså det finns ju typ inga svenska talkshows med kvinnor. Alltså, nej, det finns någon jag. Där. Men jag ska inte nämna vad jag tycker om just den showen. Nej. Prata om trevliga grejer. Ja. Men vi kan börja så här. Jag drog igång det här, hela det här intervjukonceptet för att man känner på något sätt sig så jävla maktlös nu med den här rådande situationen. Och ja. Inte bara maktlös för sig själv, men också man har något slags behov som säger att man vill försöka göra någonting. Ja, jag vet. Ja. Och vi är ju underhållare på något sätt. Så att, bara sitta tillbaks funkar liksom inte. Så att vi ska ju... Det blir så konstigt. Det är väldigt märkligt och vi ska komma till det. Men så att det kommer ju såklart ligga en del fokus på situationen. Och vad jag menar då är ju såklart coronapandemin som råder. Exakt. Så fråga nummer ett är ju verkligen, vars befinner du dig just nu? Vars är du? Just nu är jag i USA, så att det är ganska härligt ändå. Mm. Även om det är kaos så är vi i vår lilla bubbla, vilket är väldigt skönt. Men också, det är konstigt att vara i sin lilla bubbla för att man... Det känns som att man blir så skyddad från allting. Samtidigt som så fort man... Alltså allting är ju stängt, allting. Förutom typ, alltså man kan köpa mat, men that's it. Alltså allting är stängt. Så det är inte som Sverige, det är verkligen... Det går inte att göra någonting. De har stängt alla stränder. Alltså allt. Men samtidigt så vi är ju liksom i ett stort hus och har det bra. Så att väldigt privileged på det sättet. Men fortfarande lite kaosigt. Så att... Vars i USA är du? I Florida. I Florida. South Florida. Ja. Mm. Så att vi är typ hela familjen här. Och sen min syster Penny är i Sverige. Hur känns det att Penny är i Sverige? Det känns sådär. Det känns konstigt. Vi snackar om det typ varje dag. Det känns konstigt. Mer bara att jag tycker det är skönt. Eftersom jag är stora syster. Att så här, ha alla och bara. Ja. Nu har jag er. Ja, men speciellt när hon har barn. Så blir man så här. Uff. Man blir bara lite ensig. Man vill bara ha koll på allting. Men jag tycker det är skönt. Hon har ju hennes man där. Och hon har hela vår släkt och min kille är där. Så att hon har ju människor. Så att det är lugnt så. Men det är bara läskigt när man, om någonting skulle hända. Hennes son Erkes blev lite sjuk. Nu är han fine. Men började bli lite så här febrig och så här spydde och hostade. Och då börjar man tänka, om någonting skulle hända, vad fan gör vi då? Samma sak med våra så här, mormor, morfar, farmor, farfar. Vad fan gör man? Om det går inte att flyga någonstans. Alltså vad ska man göra? Och jag har väldigt mycket ångest vanligtvis, så att det här är inte det bästa. Men vi kan komma till det. Mental health. Men jag tänkte, det är så intressant. Du sitter i USA nu och du har den här kopplingen USA-Sverige. Ja. Vad tycker du är, om vi säger så här, Trump har ju till exempel gått ut nu med att han tror att till påsk så ska alla samlas i kyrkan och fira att det är över. Ja. Vad tycker du om det? Om vi börjar, hur du tycker personligen om det? Uttalat. Oh, ja, jag vet inte. Jag har väl inte mycket att säga om honom egentligen. I feel a lot of things. Ja. Jag tycker inte... Alltså nu har det är väldigt många stater som har sagt, nu ska vi bara inte lyssna. Alltså så här, vi kommer inte ens broadcast hans... Är det så? Ja, hans så här... konferenser, för att det ger ingenting. Eller varför ska man lyssna? Jag blir mer bara stressad av att de alltid måste backa tillbaka varje gång han talar ut om någonting, så måste de alltid backa tillbaka och säga, vänta nu, det här stämmer inte riktigt. Det var som dagen innan jag skulle åka hit så sa han, we're gonna ban everything och ingen får komma tillbaka, och sen fick de backa tillbaka och säga, okej, vänta, förresten, alla som är medborgare får komma hit. Vi vill hellre att ni är här innan det slår ordentligt. Men bara sådana saker att man blir så här, what is the world ending? Eller jag förstår inte, eller okej, nu är inte det, allting fine. Och nu till påsk så är allting lugnt. Ge oss fakta, ge oss saker som vi kan, alltså, hjälpa oss istället för att det är...
Jag blir så stressad av honom att det är han som någon så här sorts puppet, tycker jag. Det känns så himla overkligt att det är han som ska stå och ge oss råd och leda det här landet. Det är ju ett skämt. Alltså, for lack of a better word. Det är ju ett skämt. Men hur tycker du att det känns som att resterande människor i USA reagerar över hans uttalanden? Känner du att det här kan... Är det så? Alltså, det finns ju en viss utav människor som hör det de vill höra. Alltså som, exakt. Där lyssnar de. Men anser du att folk börjar dra öronen åt sig och faktiskt bara fuck you, alltså vi fattar att du är galen nu? Eller hur känns klimatet? Jag tror hans här approval ratings har ändå gått upp av någon galen anledning. Jag tror det. På ett sätt så tror jag och hoppas på att folk börjar förstå att okej, han börjar riskera, alltså han bryr sig mer om ekonomin än alltså våra liv och sen våra familjer. Så man skulle ju hoppas och tro att folk skulle fatta till slut. Men han är väldigt bra på att, på det sättet så undrar man ju om han är någon jävla så här evil genius. För han är väldigt bra på att spela på rädsla och så här us versus them. Alltså han är ju smart på det sättet. För att det blir ju, alltså på alla sätt som han formulerar det så är det alltid av den här... Det skapar sån oro kring så här, att det är andra personer som tar in det här viruset till vårt land. Att det är någon så här, som ett stort mål nästan. Så här. Det är inte någon us versus them. Det här är ju, kom igen nu, get going, ta hand om ditt land och dina män, alltså your people. Men han är ju bra på att spela på rädsla. Folk är ju rädda, folk är ju nervösa. Så att det är ju inte konstigt att de kollar på honom som att han ska leda oss mot framtiden. Men I don't know. Jag tror folk börjar ta det seriöst i alla fall. Det är ju det som är bra. Yes. Hur länge har det varit karantän för er? Jag har varit i karantän i typ 2 veckor nu. Är det så? Du har suttit inne i 2 veckor? På riktigt? Ja, alltså vi åkte och typ handlat mat och sådana grejer. Men nej, alltså vi har varit i karantän skitlänge. Och så här, man kan säga drive-through grejer om man behöver något. Eller åka till liksom apoteket om man behöver något. Men ja, det har varit så länge. Men jag har hört ryktas om att folk håller på att bli galna i New York. Is it true? Jag vet. Ja, min syster bor i New York faktiskt och pluggar i New York. Så hon åkte hit för att de började bli riktigt galna. För de, alltså, New York är ju, det är så mycket folk. Det går ju inte att säga, sätta karantän där. Folk blir ju helt knäppa. Och det blir ju direkt liksom våld och bara, det blir kaos. Folk vet inte hur de ska bete sig helt plötsligt. Så att jag är glad faktiskt att hon är här, för att det känns inte så himla tryggt. Det är samma sak här när vi har haft, vi har ju orkansäsong varje höst. Och då så fort det blir liksom, när vi inte har el och alla har curfew, då folk blir galna. Alltså de förstör, liksom gör sönder butiker, liksom bara skiter i allt. It's real crazy. Så nu då har ju det här hänt. Så om vi tänker så här. Kan du beskriva hur ser dagarna ut? Liksom, hur får du dagarna att gå? alltså det är... Ni är ett gäng människor där hemma hos er, inte? I alla fall. Ja, vi är helt själv. Nej, så det är skönt. Vi har alla varit i karantän i dem längre än... De var ju i karantän innan jag kom hit. Men så att vi... På det sättet, det är ju skönt. Ingen är ju sjuk och så. Men det är skönt att vi har vår lilla community. Men vi brukar vakna ganska tidigt och typ träna. Försöka frukost. Vi spelar mycket spel. Typ, ja, lyssnar på musik, dansar. Alltså så här, läser skitmycket. Man bara får hitta på saker. Vi har bakat asmycket. Vi har bakat bröd nu. Vad är den där grejen? Alltså du vet, till och med jag har börjat fucking baka. Det är så, det händer inte. Det är det
Jag såg någon så här meme att så här, ah, det tog en global pandemic för folk att börja använda Insta Live. Man bara, ja, ah, det stämmer typ. Alltså alla ja. Går live. Ja, men det är det. Det är nice. Och jag kan tycka att det, jag vet att det finns, det är så många människor nu som måste sitta och hata på det här konceptet och tycka att vi är skitlöjliga. Men jag kan bara känna att allt jag tycker det är nice. Det är nice och allt det som man försöker göra gott, let it be. Alltså låt oss. Ja, alltså faktiskt låt det bara, låt få vara. Alltså vi försöker ju bara göra någonting positivt. Ja, vill man, tycker man att det är så jävla cringe-igt, then don't look. I know. Jätteenkelt. Alltså vi har börjat så här dansa och göra TikToks. Vem fan bryr sig igen? Alltså var, du... varför man inte får vara lite löjlig? Who cares? Jag har skaffat. Du måste posta, du måste få skicka sen. Jag ska göra det för min dotters skull, säger jag. Jag kan skylla på att jag har en 8-åring hemma. Jag älskar det. Men vi ska se här. Nu, du och jag är ju i samma bransch. Ja. Och jag kan säga att när det här slog till i Sverige ordentligt, det var så skumt. För att jag var ute på en sån... superintensiv liten turnévecka där jag hade liksom 5 möten om dagen plus konserter. Jag åkte till 41 olika städer, signade massa kontrakt, alltså allting liksom, det var så jävla mycket grejer som hände den här veckan. Och sen efter mitt sista möte så skulle jag ha en dag ledig innan jag skulle vidare och göra några konserter, och då, det var onsdag mot torsdag för några veckor sedan, och så vände allt. Och, det var så. Ja, nu, och det var verkligen, först fick jag veta att första konserten var inställd, jag blev skitsur. Ja. Men att den andra konserten, den skulle inte bli inställd, så tänkte jag okej, men det här är bara försiktighetsåtgärd från Exakt, arrangören. Men sen när det gick upp för en att allt är typ inställd, ja. Så blev det en sån, det var ju så chock, det är nästan så att man inte har smält det ännu. Nej, jag vet, jag vet. Uff. Så det, jag undrar verkligen, vad är det för grejer som, hur har det påverkat ditt yrke just nu med allt det här? Oh, det är mycket som redan har blivit inställt. För det mesta så här känns det bara som att allting har stannat. Alltså alla är bara sega. Så det är precis som du säger, så här, alla saker som vi hade planerade, alla möten, alla... bara allting. Det är inte som att man kan dra till studion. Det är inte som att det är, vi kan spela konserter. Jag är mest bara stressad inför sommaren. För att vi har redan avbokat två sommar-vår-grejer. Och även nu skulle vi göra en grej, en så här live-grej istället. Alltså så här live-sänt på tv. Men även det för att de får inte ha... de får inte öppna klubben ens nu. Så att så här... det är ju, jag vet bara inte hur man ska ta sig vidare. För att det är också så här, jag snackar ganska mycket med alla, med andra artister och även bara så här, musiker, ljudtekniker, alla i branschen, för att i livebranschen. För att det, jag kommer ju klara mig helt okej, men in general så jag tjänar ju inga pengar på Spotify. Alltså inte ens. Nej, I feel you. Nej. Jag fick min så här royalty statement. Jag bara, great. Nu går vi och fikar. Ja, nu köper jag bulle för det här. Tack. Så att så här, om jag och vi inte åker på turné i sommar, då är det mycket som måste läggas ner. Alltså jag har ju ett projekt som heter Gammal, som är på svenska. Alltså så här, vi kommer inte kunna fortsätta. Jag blir mer stressad för alla projekt som aldrig kommer komma ut i världen, för att vi kommer inte ha råd. Alltså det, vi kan inte bara sitta och själva och göra musik bara for fun. Nej, det går. Och jag och min syster snackade om det, Penny, för att hon jobbar med sociala medier, hon gör Let's Dance nu, hennes man är spelad i NHL. Och precis i början så jag fick väldigt mycket ångest och var så här, bara gråtfärdig hela tiden. Och bara kände så här tryck i bröstet. För att jag hade ringt Pontus som är med Gammal. Och vi var bara så här, vad fan ska vi göra om vi inte kan åka på turné? För att då är det typ kört. Alltså vi har bara funnits i typ ett år. Om vi inte åker på turné, det är så mycket pengar som vi inte får in.
Och hon var såhär, men gud, det löser sig. Tänk inte på det. Det är bara, var positiv. Och jag bara, jag tror inte du förstår. Jag vet att du försöker vara gullig, men like, you'll be fine. Men, och I'll probably be fine. Men det är fortfarande, that's like all my money. Alltså jag tjänar inte andra pengar. That's the thing. Alltså jag kan göra samarbeten, men jag vill ju vara artist innan jag är influencer och allt sånt där. Absolutely. Och om vi giggar, om vi inte ens kan göra så här företagsgig eller spela på små klubb, alltså ingenting. What the fuck do we do? Alltså yeah, det finns inget. Hela branschen kommer ju bara bli extinct. Alltså mer eller mindre. Det är ju det där som är så konstigt nu, att även om man har tänkt att tänk om det inte skulle funka för mig som artist, så finns det ju alltid 100 dörrar runt omkring en. Ja, exakt. Exakt. Skulle kunna hoppa in i. Det är exakt samma nu, att man är sådär, ja men du kan, när man får jättebra tips liksom, du kan väl livestreama på såhär, ja ja, men folk måste fortfarande vilja betala för det. Exakt. Och nu kan ingen betala för något. Så att det spelar i princip ingen roll vad du gör, för att du måste ha fortfarande folk som vill köpa din tjänst liksom. Exakt. Och nu kan ingen göra det är så jäkla stört alltså. Nej, jag försökte bara förklara för henne, för jag var så här, hon bara, fast du har ju fortfarande kvar ett jobb. Jag bara, fast det är ju inte ett jobb om jag inte ens kan leva på det. Då är det ju en hobby. Och jag kommer inte göra musik bara för kul. Alltså, eller självklart, jag kommer fortsätta säkert göra musik, men alltså, jag kommer inte ha något annat val. Eller vad ska man göra? Det är ingen som jobbar heller på posten för att det bara är kul. Exakt. Alltså, det är ju så. Exakt. Försörja oss. Alltså. Ja. Det är det. Folk tror att kulturarbetare är, det är liksom bara skogsmuller rakt igenom. Men det är ju inte så. Vi har ju också, jag köpte ett hus i höstas liksom. Jag köpte hus och man har investerat i stora grejer och alla produktioner kostar pengar. Alla du samarbetar med, tekniker, allting, allt kostar pengar liksom. Jag tror det är det. Jag tror folk tror att det är, eller det är klart man får in stora summor om man åker på en turné till exempel. Det är klart man får in mer än att jobba liksom 9-to-5 varje dag. Men det är fortfarande, jag brukar alltid försöka förklara det, för att det är inte, det är självklart att det är glamoröst ibland, då och då. Men det är fortfarande att man måste betala av hela produktionen. Och sen, det är bara, man hamnar ju längst ner. Man måste ju betala av allting. Det blir liksom stora inkomster, men självklart. Men också stora kostnader. Ja, exakt. Utgifter. Absolut. Jag tänkte gå vidare lite grann till någonting som är trevligare. Jag tänkte faktiskt berätta om hur jag hittade dig, eller vad man ska säga. Oh no! Okay. Yay! Och det är faktiskt, det är flera år sedan. Oh my god! Okay. Ja, och jag kan säga att det är inte genom tv-programmet alls. Även fast jag säkert har sett några avsnitt och inte bara tänkt på det. Men det var faktiskt så att jag gick och lyssnade på poddar. Ja. Och nu tror du att jag ska säga att jag lyssnade på er en podd. Det gjorde jag inte. Däremot så lyssnade jag på, och det finns ju jävligt många snubbar. Och jag ska vara helt ärlig att jag kommer inte ihåg vilka utav de här nötterna det var jag lyssnade på. Men det var två nötter i alla fall, det kommer jag ihåg. För att jag, oh my god. Ja, och de, okay. Och jag kommer ihåg att jag blev så jävla förbannad. För de satt och pratade om två systrar som hette Peg och Penny Parnevik. Och de drog något jävla, ja, det var ett hån. Alltså de satt, du vet kanske vilka det här är, men jag glömde bort vilka det var. Men jag kommer ihåg att jag blev så lack och tänkte, jag måste kolla upp det här. För det var någonting om någonting ni hade sagt. Och då letade jag fram er en podd. Mm. Och gick in och lyssnade och blev så fylld av lyckorus, för att jag bara kände, fan vad hej, yay! Hej mamma! Naken. Nej, men då gick jag in och lyssnade och blev så jäkla glad för att ni motbevisade allting på en gång. Och där fattade jag.
Och jag kan säga att det jag fastnade så mycket för är att jag kände att shit, det här är, för sen var jag verkligen tvungen att kolla upp vilka är de här systrarna, vart kommer de ifrån. Och ju mer jag kollade upp och lyssnade på er så kände jag att det här är så jävla sällsynt med en människa som är så extremt medveten om vars du kommer ifrån. Oh, thank you. Och har verkligen, nu ska jag uttrycka mig rätt, men jag känner att du har gjort ett jävla hästjobb för att göra andra medvetna om att du vet att du är privilegierad mer än många. Ja. Wow, thank you. Jag blir rörd. What the fuck? Ja, nej, men att du tar ett sånt samhällsansvar som jag inte ser så ofta. Faktiskt. Och det tycker jag. Ja, men det, och det jag ska säga, jag kan kalla mig själv för Gandalf ibland för att jag blir ofta lite djup. Och jag är ingen jävla expert, men jag är väldigt medveten om samhället och jag är ganska insatt i vad folk säger och inte säger som rör sig i offentligheten. Och det ska du ha cred för, tycker jag. Att jag tycker att du är bland de få som rakryggad faktiskt tar ställning. Wow, tack! Oh my god! Ja, men det tycker jag är, ja, men det är faktiskt stort. Och, men då tänkte jag så, så nu lyssnar jag ju på er podd liksom, och jag undrar, känner du ibland att du måste ursäkta dig innan du öppnar munnen hela tiden? Ja, såklart, såklart. Men alltså, jag försöker göra det så ofta jag kan, bara för att Jag förstår ändå folk som kommer från andra sidan, för att jag vill bara, alltså, man vill ju bara få det sagt, för att jag vet redan att folk kommer, de tror ju, de har ju förutfattande meningar innan jag ens säger någonting. Så att jag vill alltid börja, man vill alltid börja där liksom på noll och bara ursäkta sig själv, att så här, okay guys, jag vet att det är så här, I'm sorry. Och nu kan jag säga det jag tycker och tänker. Så att det inte blir att man går back på en gång. Alltså, det är så svårt att förklara. Men det är samma sak när vi gjorde, när vi startade Gammal, så ville jag göra anonymt. För jag visste att folk skulle tycka vissa saker. Och även nu, det är klart vissa inte lyssnar på mig på grund av antingen att jag är typ för radikal. Eller att jag inte är tillräckligt typ accepterad liksom i den elitgruppen, eller så här, the woke group. Ja, gud vad, vad jag förstår. Jag blir så ledsen, alltså, för det är så många gånger jag suttit och lyssnat och jag känner så här, vet du, jag måste ge mig ut där. Jag måste ge mig ut där, så måste jag in i det där jävla event, på det där jävla eventet, och så bara läxa upp folk, för att det finns verkligen en grupp människor som är självutnämnda superfeminister, men som är så jävla duktiga på att trycka ner andra systrar. Jag vet, jag har faktiskt det. För att jag har märkt det senaste tiden bara. Att det är sjukt att vi ens typ, varför ska vi fightas mot varandra när vi har liksom så mycket annat att tänka på? Det är det jag alltid, alltså jag får väldigt ofta kommentarer. Och det är antingen från, alltså det är självklart män. Men också äldre kvinnor. Och då tänker jag alltid, vad fan håller du på med? Så här, Du går emot hela grejen. Alltså, hur tänker du? Kan vi inte börja från att vi alla är på samma sida? Och like, work the bigger goal. Alltså så här, big picture. Och sen, jag vill säga, har du sett en svensk film? Fan, det här är, jag har en skitbra jämförelse faktiskt. Det är en svensk film som heter Tillsammans. Nej, det har jag inte sett. Vem är det som är med? Den utspelar sig, den är inspelad 90-tal eller början av 2000-tal, men den ska föreställa 70-talet. Okay. Den är skitbra. Men där finns det, det är liksom, man får se människor som bor i ett kollektiv. Och alla är supervänster liksom. Och så finns det en karaktär som spelas av Olle Sarri. Han kommer från en överklassfamilj och heter Silversköld i efternamn. Men han försöker dölja det. Och han har bytt efternamn till Andersson.
Och sen så är det en scen där de hånar honom för det. Och hela han blir hånad för att han kommer från en överklassfamilj och låtsas vara vänster. Och även när jag, de säger att han låtsas vara vänster. Och även när jag var liten så blev jag så ledsen, kommer ihåg, av den scenen. För jag tänk, det jag tänker är direkt så här, om jag tar han som exempel. Att är det inte det vi är ute efter? Att även om du är en silversköld så ska du kunna vara awoke och vänster. Att det är väl det som är fucking målet. Att även de som, även om, vare sig du kommer från underklass, medelklass eller överklass, så är väl det fantastiskt om vi tänker likadant. Så att vi kan sträcka oss. Och samma där med feminismen. Att man måste få komma från olika världar och ha samma åsikter. Utan ja, exakt. Alltså jag tänker typ ännu mer att så här, det är ju vi som är så privilegierade som måste anstränga oss ännu mer att vara woke. Alltså borde det inte vara ännu bättre att vi tar tiden för att lära oss att vara medvetna. För att alltså andra människor som inte är lika privilegierade, de har ju inget val. De är ju tvungna att vara woke, och för att det är ju saker som påverkar dem dagligen. Det är det som jag har svårt att så här, wrap my head around. För att det är ju en självklarhet för mig att vi borde ju, alla vi som är privilegierade och bor i länder där vi har det bra, alltså bara så här, alla factors, att det är ju vi som ska vara woke först och använda våra röster för andra som inte har det. Men det är lite som... det som jag ofta pratar om, att ju mer makt man har, desto större ansvar. Exakt, exakt. Det är ju så. Ja. Det är ju så enkelt. Och för det, då kan jag komma in också på lite grann. Men när det gäller ditt yrke då som artist, hur viktigt tycker du det är för dig som är offentlig person att ta politisk ställning? Är det viktigt för dig? Är det någonting som kommer naturligt eller har du gjort ett medvetet val, eller biter du dig i tungan många gånger? Det är många gånger där jag får hålla tillbaka. Men alltså, för mig är det självklart. Jag tror att det, jag har faktiskt hört jättemånga gånger att folk tror att det är någon så här PR-kampanj att jag ska vara feminist. Jag tycker det är skitkul. För att det är så... It's just crazy to me. För att det är, jag säger ju ingenting. Det är ingen som säger till mig vad jag säger. Jag tror snarare tvärtom. Att folk är så här, okej, chilla lite nu. Så här, var inte... Liksom trampa inte på några tår. Och förstör inte stämningen! Exakt. Men jag tror jag har märkt många av mina kollegor som ändå har... Man märker att vissa, speciellt kvinnliga artister, att de är... Till slut kommer de till en punkt där de säger okej, nu kommer jag hålla käften för att bli omtyckt. Jag är inte där. För det där tycker jag är så... Det där är faktiskt spännande att prata om, tycker jag. För att det är som att jag lyssnar då på podden och ni är så... personliga. Mm. Det får jag intrycket av att du ofta inte känner dig omtyckt. Tror du att det är hjärnspöken? Ja. Eller är det verkligen så? Jag tror det är självklart hjärnspöken. Men jag märker bara att jag mer och mer att folk stör sig på mig. Och det är ju, alltså det är kanske såklart att jag har säkert 90% av folk tycker att jag är grym och tycker om min musik. Och sen är det bara några stycken som tycker att jag är jobbig. Men jag märker bara att folk har så svårt för en ung kvinna som bara säger fuck you typ och gör som hon vill. Alltså bara, jag gick in och kollade på den där bilden som du postade på mig. Hon, den där, jag hade inte sett att någon hade kommenterat. Jag bara, har du inte? Så klart att hon... Jag tänkte hon kommentera det, för att den där kvinnan som skrev det. Jag tänkte bara säga... Amazing. Fuck you. Men alltså, vad är en sån sak? Man bara, varför? Jag förstår inte vad jag gjorde fel utan att typ live my truth, för att vara så klyschig. Men det är så här, vad är det? Det är oavsett om jag sitter i kavaj eller är i så här BH. Jag är ju samma person alltid. Jag försöker inte att... Och det är det jag försöker alltid förklara för folk, att det är en skillnad mellan att jag ibland vill jag vara sexy för mig själv och för
typ min kille eller så här, i vilket sammanhang. Men jag vill aldrig vara, jag vill aldrig vara sexualiserad. Det är ju det som är skillnaden. Men faktum är också där. Shut the fuck up. Även om du skulle vilja det. Det är, alltså jag förstår inte folks behov av att uttrycka alla sina privata tankar. Det är bara att inte titta. Om du inte vill ha på dig kärn och en snygg hatt och rida häst. Sitter och surar då. Men jag tycker också för att nu, alltså idag, min kille fyller år och jag postade en bild på honom där han står i liksom små badshorts och är så här svettig. Det är inte som att någon bara, Filip, lugna ner dig nu gumman. Alltså, försöker du lite för mycket? Är du osäker eller vad försöker du, vad ber du om? Eller vill du ha uppmärksamhet? Vad händer? Alltså det är ingen som bryr sig. No shit. Alltså så här, jag tänker inte när om min pappa går runt i bara handduk, det är inte som att han går runt bara, i en hel säsong av Parnvik, typ hela programmet, så går han alltid runt i bara handduk. Ingenting under. Men sen om min mamma går, hon har ju bara, alltså hennes standard situation är ju bara stora bröst. Alltså de är ju ginormous. Det är inte som att hon försöker vara sexy eller så här. Oh, I can't. Men känner du att det hämmar dig eller känner du att det snarare triggar dig till att bara bli ännu mer fuck you är jag värdig? Det är olika varje gång. Ibland blir jag så här, om det är väldigt mycket hat så tänker jag, nu kanske jag ska bara chilla lite för folk tycker att jag är för mycket. Alltså jag måste tagga ner för att de, obviously är jag för kontroversiell. Men andra gånger säger jag så här, vad bra att du blir provocerad. Då, I'll just keep going then. Jag ska säga ett tips som jag brukar säga. För att jag vet själv hur det är att bli dömd hela tiden. För att jag är också väldigt politiskt... men jag är ju inte neutral. Jag är väldigt öppen med mina åsikter. Och har fått ta skit för det, men också för hur jag ser ut hela mitt liv. Ja. Liksom. Men man kommer till en punkt där man inser att människor som talar illa om en. Det är så enkelt med att säga, speciellt om man har barn så här. Men vilka vill du ha i din klick? Jag vill inte ha sådana människor i min klick. Exakt. Min dotter skulle aldrig få ha sådana människor i sin klick. Så att, håll er borta. Och alla som jag umgås med, som är mina vänner som jag vill ha runt mig. De ska antingen få mig att vilja bli mitt bästa jag. Eller att jag bara blir ett bättre jag. Och märker jag att det går åt andra hållet och jag börjar må dåligt. Eller man börjar skvallra, vad det nu kan vara. Då är det goodbye. Exakt. Och utgår man från det, då är det så lätt på något sätt. Fast det är faktiskt så sant, ja. Mm. Det är inte sådana människor man vill ha då. Nej, jag vill inte ha sådana kring mig. Jag vill inte att någon av mina nära har sådana människor, giftiga människor omkring sig. Liksom. That's really true. Det är faktiskt fan så sant. Mm. Jag brukar bara säga, min mamma brukar alltid gå in på mina bilder och kommentera tillbaka ändå och bara skicka kärlek till dem. Jag tycker du är dösnygg. Så att det är verkligen, det är så sorgligt att se hur andra känner behovet. I know. Men ja, jag tycker man det är också konstigt med sociala medier för att det är så här, man skulle aldrig våga säga det till någon. Alltså jag skulle aldrig våga gå fram till någon och bara hora. Alltså, nej. Jag gissar att den där människan glider säkert runt med en handväska, hoppas bli inbjuden nästa gång ni är i Florida. Jag ska vara helt ärlig. Men du, jag har en till, jag har en massa frågor men vi kommer inte hinna med alla. Okej, vi kör. Jag ska sluta babbla på. Vi kör. Nej, jag älskar det. Det är härligt med folk som pratar. Men jag skulle vilja veta om det finns, jag ska dra ett exempel sen så du förstår vad jag menar, men om det finns någonting du har gjort bara för att det var kul som kanske inte gynnar din karriär. Jag gjorde en sån grej. Och mitt exempel var att jag för några år sedan var med i ett SVT-program på Barnkanalen typ. Som hette Stjärnhoppningen. Oj, vad är det? Och
Ja, exakt, det undrade vi alla. Och jag kan nästan säga till och med att mitt crew var lite så här: du, det kanske inte är din image som var med i det. Men det gick ut på att de tog ett gäng kändisar som fick lära sig rida under några månader på väldigt liksom, ja men speed, lära sig rida. Och sen så fick vi tävla på riktigt under Sweden Horse Show på Friends Arena. Oj, det är ju skitkult. Oh my god. Men varför jag var med i det är för att jag har alltid velat kunna rida, men jag har aldrig ridit. Så att nu, idag kan jag rida, idag rider jag. Och det, men det var en sån grej som jag tackade ja till, som kanske inte alls var bra för min karriär, men det var bara kul. Så då undrar jag om du har gjort något sånt. Ja, alltså jag har väl gjort jättemånga sådana saker. Men alltså, någonting som jag tänker på, jag ska bara säga spontant för jag kan inte komma på någonting annat. Ja, vi skrev en låt till Melodifestivalen. Till Sigrid Bernsson. Och det var en sån grej som jag var så här, jag har all respekt till alla som är med i Mello. Jag tycker verkligen att det, när jag fick vara där och se hur de kör, alltså, jag vet inte ens om jag skulle palla. Men det var samma år tror jag som jag var mellannatt. Ja, oh my god, jag minns det. Ja. Just det. För jag för att jag, och då sa vi så här, ska jag göra det anonymt? För att jag kände bara att jag vill inte. Det var det året som jag försökte bli lite mer etablerad. Jag ville att folk skulle ta mig seriös och bara inte tro att jag bara är tv-stjärna och så vidare och så vidare. Och då var jag så här, you know what, då kanske folk tror att jag kommer göra Mello och jag vill bara bli lite mer kreddig. Men då satt vi med låten och jag tyckte den var bara så himla. Jag vet att många tycker att den var så här tuggummi pop, men jag tyckte den var så härlig och bara, det var bara bra energi och Sigrid är så fin som person, bara så himla. Hon är som min mamma, hon är så här världens, har not a bad, like mean bone in her body, alltså så sant. Och Jostan som jag, en av mina mentors som jag har växt upp med och nu vi jobbar tillsammans jättemycket, hade skrivit låten med mig. Jag var så här, you know what, det här är skitkul, vi kör, alltså vem fan, vem bryr sig, vi. Det är en asrolig låt. Jag kommer till Sverige så kör vi. Jag vill bara vara med och stötta. Så det är en sån grej. För att egentligen, jag tror inte att det. Jag tänkte ju inte att det här är bra eller dåligt. I så fall kanske inte dåligt för min karriär. Men jag ville liksom synas. Eller jag ville bara bli mer cool. I know, det låter så löjligt. Men nej, det var det jag sa förut. Att. Nu måste jag ta mig vidare. Det är som när folk gör så här Disney Channel och sen ska de ta sig vidare. Så det var så jag kände. Ja, jag fattar det. Men du gör det ju jäkligt bra får jag säga. Nej! Ja, det är fantastiskt. Jag, det ska jag faktiskt säga. Du ska få göra shoutout sen. Men jag kollade in din nya video till din nya låt. Den är fan fantastisk. Tack! Det är så coolt. Det är väldigt jag gillar att det är, det känns som en riktigt vet gammal hederlig musikvideo. Oh I know, det var det jag ville. Det är så här Coyote Ugly. Ja, exakt. Åh, man är så less på när det bara ska vara lite konstnärligt och svårt och svartvita bilder. Säger jag som har gjort en musikvideo med svartvita bilder. Nej, alltså jag kände att jag vill inte vara typ för svår. Och så här, nu ska jag vara cool och edgy och bara göra det så här skit konstnärligt. Jag tror det är många som också så här, försöker bli vara kräddiga och då blir det så för svårt bara. Ja, you know? Smalt. Men jag kände också, jag vill inte bara stå där och vara snygg och folk ska, att jag bara står där och försöker vara snygg, you know? Någonstans i mellanläget. Ja, det skulle jag köra. Men okej, om du inte då. Och du inte hade blivit artist. Vad tror du att du hade blivit då? Jag tror jag pluggade först journalistik. Och sen insåg jag. Jag tror efter vi blev kända så. Vänta. You know what, I'm gonna move for a second. Guys, can you just hush for one sec? She's talking to me. I'm very important. She's very important. Några minuter kvar. Nej, men jag pluggade journalistik och så
insåg jag, tror jag, när vi blev kända, att jag vet inte om jag älskar det här yrket. Men jag tror också det var för att vi fick uppleva baksidan av det, att det, jag kände bara att det inte var så här, de tog det inte så seriöst, eller allting skulle vara med, inte att de skulle håna oss, men allting blev så twisted alltid. Och jag förstår att det är ju liksom kändisjournalistik, det är ju inte de som rapporterar om nyheterna och liksom världen. Men jag kände bara att jag left a bad taste in my mouth. Så jag blev lite turned off från det. Men sen pluggade jag faktiskt creative writing. Så jag tror att jag ändå hade blivit författare eller någonting sånt. Nu har jag, sen jag började göra musik och fått göra typ såhär radiogrejer. Jag älskar radio. Så jag tror att det är så kul. Så jag tror att jag, nu har jag faktiskt ett tackade jag till ett radioprogram i P3. Så det är skitkul. Ja, P3 med Fink Barnevik. Men för det var också en sån grej som så här, jag vet inte om det är bra eller dåligt för min karriär. Jag tyckte bara att det var så himla kul att få spela sin egen, liksom vad man vill och bara snacka om livet och musik och allt möjligt. Ja, det är fantastiskt. Det var roligt. Kanske radiojobb i framtiden. We'll see. Vad lustigt, jag tror inte att du... Jag är också så här, älskar också radio. Så det kanske ligger någonting i den. Att man... Det är så kul. Ja, det är väldigt trevligt faktiskt. Jag är så en radiolyssnare också. Okej, men då ska vi se innan vi... Vi droppar några sådana här random frågor. Mm. Ja, men verkligen. Har du något sånt karriärsminne som du känner att du är mest stolt över? Någonting du har åstadkommit i karriären? Gud, alltså egentligen så ibland känns det som att man har hållit på med musik i typ 100 år och ibland typ en månad. Och jag tror att det blir, allting blir så himla relativt. Jag blir typ less på mig själv för att man tänker nu sådana saker som jag känner så här, fan vad coolt att jag gjorde det. Jag för typ 5-6 år sedan hade ju tyckt att det var det sjukaste någonsin, att såhär mind blown, och nu är man såhär Peter Guld, och det var kul, och såhär, att det är så normalt. Men jag tror att få spela på Peter Guld i år var riktigt sjukt. Det var såhär, innan vi körde så tänkte jag att det här måste jag komma ihåg och bara vara stolt över mig själv för. Men även jag spelade på Liseberg i somras, och då, jag kände bara att typ i år att jag kunde njuta lite mer och känna att jag är bra och det här är någonting jag förtjänar. Och jag tror åren innan så kände jag lite så här, vem är jag som står här och är typ så här, jag är tuntig och alla tycker bara att jag är sämst. Men nu i år så har jag äntligen känt att fan, nej, jag är faktiskt bra på det jag gör och jag tycker om, liksom jag är en bra liveartist, you know, all of the above. Men att stå på Liseberg och så här, bara känna att jag mådde så bra också och jag har inte gjort det åren innan. Och bara var glad och så här, yeah, we did this. Är typ det så. Jag kan så relatera, jag har också lidit av ångest och panikångest under många år. Alltså som verkligen har tagits ut i, det har förhindrat mig och... Alltså, det har förstört mitt sätt att ha en normal vardag på många sätt. Liksom. Men det här året, eller nu förra året ska vi säga, det är första året på kanske, jag vet inte, 10-15 år där jag har på riktigt varit ångestfri, att det började försvinna. Ja, same. Och det är så stört, för att då inser man, alltså när man plötsligt, det är som om man käkar p-piller och så går av dem, när man bara, är jag en människa? Är det så här det ska kännas? Och bara inte ha den här ångesten. Och som du säger, kunna så här, faktiskt glädjas och uppskatta sånt som man åstadkommer. Det är guld. Ja. Det är så sjukt att man inte gör det egentligen. Men det är verkligen, som du säger, förra året. Nu har ju det här året blivit verkligen skit. Men förra året var... det var exakt så jag kände, att så här, wow. Mm. Det är kul att göra det här och typ leva, ha mitt liv. Ja, fy fan vad härligt. Det är så här vanliga saker som man egentligen inte, man ska inte känna så. Men jag hade verkligen så mycket ångest och var så himla osäker att jag kände att
Jag bara, jag var inte stolt över mig själv. Jag var inte glad. Jag var inte trygg. Jag var inte nöjd. Alltså, nej. Nothing. Det är så skönt att bara känna att man är bra, typ. Ja, det är fan. Det är underskattat. Ja. Med enkla saker. Jag vet. Okej, vilken fråga, när du blir intervjuad, vilken fråga är du mest jävla less på att få? Det finns många. Men jag tror att det är mycket så här, är din familj verkligen så tokig som de är, tokiga som de är på TV? Såna grejer, alltid. Man bara, det var när pappi slår mig. It's all scripted, I don't know what to tell you, nej. Men också typ, är du och din kille, har han friat? Vad händer? Ska ni gifta er? Ska ni få barn? I'm over barnfrågan. It. Barnfrågan? Ja, din syster har barn nu, ska du få barn? Nej, jag har annat att göra. Alltså, jag är skitglad för hennes skull. Hennes son är the love of my life. Men alltså, förlåt, jag ska släppa musik, jag ska gå på turné. Jag vill liksom spela så här Madison Square Garden. Alltså, I've shit to do, you know. Jag måste fortsätta jobba lite innan jag är redo. Ja. Den här barnfrågan, jag kan säga att den fråga jag får varje gång som jag sparkar på kut för, det är just den här, hur kombinerar du barn och jobb? What the fuck? We've done it all day. Ja, bara, typ som alla gör. Eller så här, som alla kvinnor i historien. Alla män. Ja, men alltså alla, okej, alla män kanske, ja. De får alla. nej, men också att de har ju inte ens, det finns ju inte ens att de är så här, a working dad. Det är ju flera. Nej. Att de är working dads. Ja. Och applåd om de går i blåbärsskogen en gång. Ja. Ja. Men då ska vi se. Nu, om vi backar lite då tillbaka till den här rådande pandemin innan vi avslutar. Ja. Vad tror du? För vi måste ju tänka att det finns en tid efter corona. Liksom. Så är det. Ja. Ja, men det har jag bestämt. Så var bara lugn. Ja, det var det jag sagt. Till påsk tror jag inte. Men, nej, det är inte heller. Men hur tror du att det här, vilka spår kommer det här ha satt i dig? Hur kommer det här ha förändrat dig? Eller har det ens förändrat dig? Jo, det är klart jag har gjort det. Men jag tror så här, nummer ett är väl bara att vara mer tacksam. Alltså bara, alltså för min själ att bara inte ta så mycket för givet. För att det inte är, även, alltså man kan gå till en sån djup nivå att bara så här, på en mänsklig nivå, att liksom inte ta sitt liv och sin familj och såna saker och bara mat och liksom såna grejer. Men även som artist att så här, att verkligen njuta av varenda jävla sekund, för det är ett sjukt, det är så sjukt och fint att vi får göra det vi gör. Men det är inte forever. Alltså det kan förändras på en sekund. Jag tror ibland när man är inne i det så tänker man bara på nästa låt eller nästa steg eller nästa turné. Och man måste stanna upp och bara tänka, fan vad sjukt att det här är mitt liv. Och jag är så tacksam åt alla som får ens att gå runt och funka. Och jag får liksom göra musik. That's crazy. Alltså, you know, om jag hade sagt det till 12-åriga, ja, det hade ju, hon hade ju dött, you know? Ja, visst. Men jag tänkte på det nu, för jag är ju i Jokkmokk just nu, som ligger liksom way up north, och kommer ju från en samisk familj liksom, och vi har ju just här där jag är, har vi ju inte alls blivit drabbad på samma sätt. Vi är väldigt isolerade ifrån mycket. Och jag kan säga det att förra, ja men i helgen, när vi får till en av våra stugor. Bara för att liksom pimpla och bära in ved och fixa och rusta lite. Så jag tror aldrig att jag har tänkt så mycket på att jag var ute när jag var ute. Mm. Att det verkligen gick upp för mig att det sitter en hel värld nu inlåsta. Ja. Och deras barn klättrar på väggarna. Och vissa barn som inte får fucking mat på bordet. Och du kan inte röra dig. Och bara så här, det finns ju fruktansvärda exempel. Men så kan man ju också gå ner
på en enkel nivå, folk som bara sitter i Stockholm och inte får gå ut liksom. Och att min unge får åka skidor här ute. Och så här, plötsligt man ser det med helt nya ögon. Att, tänk om de låser in mig. Jag måste vara ute hela tiden. Men också bara, alltså, jag hoppas att det här, och jag tror att det kommer göra det, men att jag hoppas verkligen att världen förändras, att det blir for the better, att folk, speciellt i USA, det har ju blivit så tydligt, de alla system och strukturer som inte bara inte funkar. Så att på det sättet så har det ju förändrat mig ganska mycket, att man bara inser hur bra man har det. Alltså det har ju alltid gjort, men det blir ju så svart på vitt att vi kan ju åka och köpa massa mat och vi kommer vara fine, vi kan chilla ett tag och bara inte känna, även om jag är stressad över vad som kommer hända med vårt yrke och liksom min karriär, det är fortfarande, om jag måste bara ride it out några veckor så har jag råd att göra det. Och det är ju vissa som inte ens, alltså från så drastiskt att många kommer dö till att det är många som inte kan ens äta. Det är många som inte har... Exactly. Mm. Men jag tror att det har verkligen shown a light på allt som är fel i vårt samhälle. Mm. Och jag tror, jag hoppas bara att folk... Jag hoppas att folk tar det på allvar, för att jag... Det går upp och ner för mig, men jag lika mycket som jag ångest för mig själv och min familj och de som jag känner, alltså det är bara för världen att mitt hjärta går sönder. Och att folk inte tar det seriöst, som att det är någon, nej men jag vill bara att det här ska vara över om 2 veckor så jag kan gå, liksom gå ut. Like, that's fucked up. Man ska inte tänka så. Vad är det första du kommer göra då? Om när vi säger att det kommer att... I'm gonna make some music. Jag tänker, ja, då ska jag, fan, jag ska ut och spela. Det är det jag vill göra. Jag saknar det. Och så här, träffa, bara sjunga. Vi borde ha så här, en stor jam sesh och bara sjunga så här, campfire songs. Eller dricka på varandras glas, hosta ut i luften och skratta. Fy fan, vad underbart. Håla med alla, fan. Lättar. Men innan vi avslutar, vad, någonting du vill pusha för och bara berätta om, vad vill du, ska folk gå in och lyssna på, vad ska de göra? Nu menar jag med dina projekt, inte din favoritlåt, jag menar, vad har Nej, jag fattar. Jag ska släppa musik snart faktiskt, om några veckor, en till låt. Jag har bestämt att jag ska bara få ut massa låtar nu. Som jag skrivit, eller som Linda Miss Li har skrivit tillsammans med hennes man. Och jag har varit med på. Yeah, jag älskar dem. Men gå in och lyssna på Gammal. Gå in och lyssna på Bad Bitch. Kolla på Bad Bitch musikvideon. All that stuff. Jag tänkte faktiskt spara en liten spellista med låtar. Dels är det pepplåtar, men också bara låtar som jag lyssnar på just nu. Så att, håll utkik. Och sen så ska ju du och jag faktiskt ta ett glas vin, har vi ju sagt. Ja, jättegärna. Jättegärna. Fan du, det här var underbart, Beng. Ja, men tack för att jag fick vara med. Och tack för att jag är glad. Du är bäst. Ja, du är bäst. Och jag hoppas att ni gör det bästa av situationen där borta. Och ta ett andetag. Fan, det är jobbigt. Men vi har, jag tycker ändå om frasen alone together. Det är ändå fint. Ja. Du, ha det bäst. Så love you guys. Vi ses så hörs. Puss, puss. Hej då.